So my 1-2-3 taste friends, they don't know shit about vegan food or vegan cooking, but they like tacos. So let's make some tofu pastores. Graven är fördjupna av land, så ta dig då en sup, ta dig en dit och två dit och tre, så dör du nöjdare. Cheers! Cheers!